Alltså vi mår jättebra. Det är så kul. Nu ska vi... Kristen! Åh, där är hon! Jag var Kristen, ja! Det gick att gå på toa ensam. Det är svårt, men det går. Nej, men vi var ju tillsammans. Ja, och sen fastnade jag med mina föräldrar. Jaha! Och ni är era föräldrar här. Ja. Kommer de också från... vad heter det här landet? Sverige. Dolly. Jaha! Du tänkte vart jag befinner mig nu. Ja, vi alla är i Sverige just nu och det är fantastiskt. Ja, men spännande. Hur ska ni fira att det låter ute? Att den släpps nu. Vi är så att glada. Vi kommer dansa, vi kommer sjunga till låten. Jag kommer dansa till den. Ni ska försöka ta er fram. Kul att se er och jättefina är ni. Ja.